Han sa att det var varmt här uppe. Är det varmt där nere? Ja! Sådär. Bra placering av scenen. Vi ser i solen. I alla fall. Ska... Vänner! Oj! Vänner! När mot slutet. Någon låt kvar. Innan det så ska vi göra skamlös reklam, va? För vi är ett band. Tjäna shit. Köp tröjor. Kostar mycket. Säljer de till er! Förresten, ingenting. Vi säljer lite merch där borta, någon tröja eller någonting om ni uppskattar det ni har sett. Ja. Eller om vi snackar för vi ska festa efteråt. Ska ni det? Ja! Härligt. Okej, det vi har kvar nu är att vi har släppt ett stycke låt på Spotify, va? Ett stycke låt. Är någon som har hört den? Ja! Någon har hört den. Har ni inte hört den så går ni inte lyssna på den sen. Så här låter den idag, för den heter Fools in Hell.